utrymme till vänster. Ner till vänster, för mig. Hon vill inte öppna Alltså, jag dog nu. Jag vet inte vad som hände, någonting puttade på mig. Huset? Nej, jag har inte respawnat ännu, men jag är väl där snart. Yes, I'm at the house. Du. Nu är du också här. Hello! Hello, do you like bees? Ska vi bygga lite saker? Hello! Vad ska vi bygga? Vi ska se, jag ska göra så här. Har du sand? Nej, jag har kastat all min sand. Ashblocks kanske jag har. Ashblocks? Ashblocks? Nej, jag har inga assblocks. Nu är det ont. Jag lägger de här glowsticksen här. Alltså det här är vackert. Tjup. Kolla vad fint det är här nu. Jag har gjort en klocka, vi kan kolla vad klockan är. Den är 1:15. Åh, det är så fint. Det är så vackert. Alltså, vad är det för en liten fjollig rosa flaska du har besudlat min workbench med? En flaska, den pink vase för guds skull. But why? I could. Ah. Alltså det är massa fjolliga grejer i mitt inventory. Så det där vill jag ju kolla upp senare. Oh. Man kan gå på vatten eller... Jag har massor med sten, vi borde bygga någonting av sten. Ja, ska du bygga ett hus? Vad har du gjort på taket? Vad har du gjort nu? Du har byggt någon form av klump här! I don't like it! Ja. Alltså, när man gör såna där grejer, då är det viktigt att man sätter ut såna här. Titta, så här blir jättefint. Så! Då kommer man ju upp här på ett bra sätt. Men alltså... Påbyggnationen av sten, ska den vara på det här huset eller ska vi bygga ett torn någonstans kanske? Av sten. Jag tänkte vi kunde bygga ett hus till höger. Ja, till höger. Det är fullt med monster till höger. Jag antar att det är fullt med monster till vänster också. Till höger säger du, på den här stabila marken här där jag står. Det är bra. Var? Här! Här är stabil mark. Hur brett ska det huset vara då? Yes. Oh, här vid stranden. Stranden? Nu är det så här igen. Vad har jag nu plockat upp som gör att allting är bra? Jag håller ju på att larva mig, då kan inte de komma och bråka med mig. Sådär. Mm. Jaha. Varför gör du ditt rum för? Men det var inte meningen, det bara blev så. Jag var så här förvånad när jag såg att du gjorde golv och så kom jag på att ja just det ska man göra. Ah! Usch! Otrevligt. Tog du upp alla så här pengar eller vad det nu var? Jag kunde tappat där borta. Där nere i marken. Nu dog. Ja, jag lär väl ha tappat saker. Jag vet inte vad du pratar om. What you do? Sådär, nu har vi lite golv här. Hur brett ska det behöva vara? Hur lågt ska du göra det? Men gud, vad du gnäller på mig. Jag kan inte bygga...
Jag kan bygga så här högt. Nej, ja men... Där har du rätt höjd i alla fall. Men jag kan inte bygga högre upp än så här. Klart du kan göra. Gör du plankor så du kan stå högre upp. Nej, vad för fegisar. Det är en bra höjd på riktigt idag. Men alltså, vi lär ju ha ett trapphus. Åh, ska vi ha ett trapphus i mitten? Eller... Var har man trapphuset i ett torn egentligen? Du säger trapphus där. Jag säger plattform här. Där, jättesmart. Så bygger vi nästa. Alltså, det är ganska dumt att bygga ihop det, insåg jag. Oj, hoppsan. Jag gör vissa deformiteter i byggnationen här. Hur högt ska det här tornet vara egentligen? Typ till stenen tar slut eller? Ja, vi måste ha sten för att bygga bakgrunden också. Behöver man en workbench för att göra det kanske? Det får skriva in. Ja, nu har vi andra huset. Nu ska vi bara springa runt. Du, funkar den här typen av byggnad för att locka till sig sådana där NPC-personer, eller? Eller måste man ha dörrar, eller hur var det nu? Det var någonting såhär, om att de behövde, de var såhär fjolliga. Ja, men jag ska bygga dörrar och allt sånt där som behövs. Det går över och fixa lite mer sten och skit. Det finns ju en risk att jag ramlar ner från kanten här, men det gör ingenting, för jag har en hästsko. Precis. Det är nästan så att jag vill prova. Tänk om jag dör då. Jag måste prova. Wow! Så det är vatten här nere. Nu kommer inte jag in här. Jag måste bygga en dörr. Per, jag har inga dörrar. Vårat hus svävar i luften. Jag. Du, vadå? Jag hade trä att göra en dörr. Så jag måste fixa lite mer trä bara. Har du inget trä? Oh my god. Jag har typ minst 250 trä. Nej, Jag har gjort massa bord och stolar. Ja, men det är bra. Vi måste ju ha det hemtrevligt, annars kommer ingen att bonus. Yes, vi ska göra lite liknande. Alltså, får man någon bonus eller om man sätter såna där fjolliga vaser på saker och ting, eller? Vissa saker gör att man kan göra potions till exempel, och göra vissa saker om det har grejer på borden. Okej. Okay. Men vi skulle ju ett... Jag kanske ska sluta bygga våningar nu. Högst upp där. Jag vet inte. Ah! Det är en slime här. Hallå. Hur kom du in? Du får inte vara här. Så. Hur menar du med jättestort rum? Det där ska vi ha alla verktyg som vi gör saker med. Alltså tillverkar grejer. I'll save you from the mighty slime. Can I have a stone block, please? Ja. Varsågod. Thank you.
Men hade inte du någon sten? Ja, jag tror jag har använt allting. Det är slime innan hans... Alltså, den här ravinen är liksom lite opraktisk att ha här. Ja, jag ska ordna till den. Jag kan ordna till den. 20 dörrar. Men du skulle ha en planmark här. Det var samma hud som huset. Från hus till hus, kan man säga. Ja, nu ska vi se. Dörrar på där. Och så tar vi vart är sten. Ja, fan ingen sten. I need more stone. Så där måste vi ha. Det är inte om att gå runt utan såna här. Stone block. Nej, hallå. Och så droppa massa skit. Ekolon. Stonewall. Hur mycket kan behövas? Typ skitmycket måste du. Håll in knappen, kära du. Då händer ju ingenting. Ah. Håll in höger knappen. Ah. Det går inget bra för mig. Högerknappen. Håll in högerknappen när du blir tillverkad husen. Ja, lugna ner dig i Tekto. Det händer ingenting om jag håller in högerknappen. Snabbare då. Jaha, om jag hade den markerad så kanske det gick bättre. Oj, jäklar. Ja, det gick lite fort där. Nu ska vi se, vart tog allting vägen? Usch. Så. Wow! Oj, man kanske inte ska göra hur mycket som helst. Fixar du till marken här då? Så mark? Det bra grej, ja. Vad menar du? Jag är utanför huset. Vad är det för fel på marken? Nej. Du har alltid så här åsikter om saker som inte jag har någon åsikt om. Oj. Vad är det för fel på marken? Jag förstår inte. Men att det är ojämnt där ute. Utanför mellan våra två hus. Ja. Ja. Men det är ju alltså vad är du för en form av landskapsarkitekt? Du ger ju lite så här naturlig känsla av att det ja. Så nu skulle jag kunna säga natur, men det blir så otroligt tjatigt. Naturlig känsla av natur. I like it. Ja. Måste man bygga väggarna så där utanför huset? Du vet. Svar ja och nej. Va? Är min vägg fortfarande? Vadå ja och nej? Antingen så behöver man det eller så inte. Ja och nej. Nej men! Troligtvis behöver du det. Ja eller nej vill jag veta. Please stand up and walk away and wiggle your ass. Okej, men det kommer inte du se. Om jag blundar. Okej, then just close your eyes and I'll do whatever you want. You're so awesome. Pär! Jag vet inte vilken sten jag har så det räcker här. Ja, jag fortsätter möblera i rummen, ja.
Ja, nu är mina stenväggar slut i alla fall. Ja, men kom här. Jag kan få lite av mig. Har du stenväggar? Ta inte rakt på mig bara. Va? Per. I'm gonna wiggle my ass and walk away. Look at my ass. Sådär, nu har jag fått lite stenväggar. Ah, men jag plockar upp dem igen. Ah, ja, whatever. Snälla, håll dörren öppna. Varför det? Du måste ju stänga efter sig. Hallå, går du omkring hemma och öppnar alla dörrar eller? Vad menar du? Man måste ju stänga dörrarna efter sig, annars blir det korsdrag och sånt. Kommer den arga tornfrun och skäller på dig sen. Du har öppnat alla dörrar och inte stängt efter dig. Ja, usch, öppna dörrar. Marley the Guide has arrived. Spännande. Har du bjudit in honom, Per? Ja, det är för att du sätter möblemang överallt. Så att studenterna kan flytta in. Så jag tycker att våra torn blir helt magnificent. Jag vet inte, vad är det svenska ordet för magnificent? Det blir det i alla fall. Skönt att du... Vad sa du att jag gjorde som var skönt? Ursäkta, jag stängde ögonen precis. Jag förstår. Du, Per, är det inte lättare att spela om du har öppna ögon? Ja. Du är inte lika skön då, är jag. Oh my god. Jag hör ingenting, jag håller bara på att mura igen väggar. Det var roligt. Oj. Börjar ju bli lite tröttsamt det här. Det är det tröttsamt att bygga. Förstår du tröttsamt hur kul Lars hade när han byggde labyrinten liksom? Jag har inte sett labyrinten. It's a work of Lars, kan man väl säga. Ja, nu är mina väggar slut igen. Åh, stjärnor! Gud, vad fint. When it starts outside, I need to go to the roof. Oh yeah, I'm on the roof under the stars. I'm looking at the stars under the roof. Eller on the roof, menar jag. Whee! Jag hoppas det här är kriterierna för NPC. Jag är osäker. Men alltså, vi har ju fått någon så här druid någonstans. Eller merchant. Men var är han då? Merchant, var inte guiden? Jo, men sen så stod det att merchant has arrived also. But I do not know where he is. Han kommer väl sen. Han kanske är hemma hos oss. Åh, det här är ju knasigt. Well, the nurse has arrived. Ja, du ser, det kommer folk. Where are they? Nu ska vi se. Ja, du har ju guiden här nere. Var? På som apparent reason. Ja, han har typ ramlat. Ja, men han var där uppe förut. Men du vet hur han är. Han går liksom så här. Och sen så bara, oj, jag ramlade ner. Hello. Jag ska göra lite iron quit.
I feel an evil presence watching me. Det kan aldrig vara bra. Per, har du gjort någonting med de där linserna och gjort så här linssoppa och farliga ögon som kommer titta på oss? Kolla, här är han ju. Nej. Merchant, hello. You like bees? Kosh keplek mogo, sorry, that's Klingon for buy something or die. Shop. He told me I had to. Piggy bank. What? Piggy bank är bra. Men han säljer också glow sticks. I don't need any of this stuff. Jag tycker inte om honom. Vad mycket lampor du har satt. Hello nurse. Have you seen that old man pacing around the dungeon? He looks troubled. Heal! Åh. Per, vet hon säger till mig? Hon bara, I don't give happy endings. Heal! Okej, okay, I have tools after working. Alltså jag sa ju att du hade gjort någonting. Nej, han kommer ibland. Vadå bara ibland? Bara så här hej och hå, hur som helst. Where is he? Ja, han är där nere. Alltså, han är liksom i vårat hus. Nej. Åh, shit. Han gör inte så mycket skada på mig. Ah, jag ser inte min muspekare. Det är jättesvårt att sikta då. Var är han? Hallå? Har du dödat nu eller? Nej. Oj! Du, han försöker äta upp mig. Needless to say, det går inte så bra för honom. Han äter inte vid ostraffat. Ja, typ sluta! Hur mycket hälsa har du? 103. Kom igen va. Men vad gör du för någonting? Så, I killed him. Jaha. Per rage quittade, eller så förstod hans lina. Wee! I took all the stuff because I'm awesome. Och en pil. Oj då. Hej Per! Du försvann ju. Ja. Burken tappade inte uppkopplingen eller något sådär. Fast den hade det, men inte. Okej. Okay. Ja, jag förstod typ att du hade tappat internetuppkopplingen för... ja. Du började så här stå helt still. Är det jag som skjuter pilar omkring mig? Det
ska se, jag ska bygga vårt arbetsbord här borta. Alltså, exakt vad är det jag ska göra med de här? Nu har jag 6 stycken stjärnor. Vi skulle man sätta ihop 5, sa du. Vad ska jag göra det och var någonstans? Och vad ska jag göra? Det man kan göra, det är ju att med stjärnorna så tror jag 5 stycken tillsammans gör så att du får en speciell mana-grej, vilket gör att du får mer mana. Okej, men vad ska jag göra? Ska jag typ konsuma dem, eller? Ja, bra fråga. Jag kommer inte ihåg. Jag får tala med guiden som står nere här, så får jag reda på det. Okej, jag kan ju... Va? Vad är det här? What is this? Hallå! Ser du vad jag gör? Ja, det. I don't get this. Ska jag prata med guiden, säger du? Help! If you had a gun, I bet that arm stealer might show up to sell you some ammo. Ja, men det skit jag i. Crafting. What? Okej. Men alltså, det här är ju helt... galet. Vad... Så jag förstår inte What? Riktigt. Alltså, han säger så att om man har en, då kan man göra en mana crystal. Ja, yes. Ja, men var då någonstans? Det kanske blir ett bord. Ett bord? Hej! Du har typ tagit bort saker härifrån. Yes, jag flyttar på dem. Så vi har alltid på samma plats. Så ska man ställa ut. Demonite bar. Pulsing with dark energy. What? Mm. Jag skulle vilja ha allt ditt iron, allt ditt copper och allt ditt silver. Jaha. Men jag får. Men det är bara jag. Nu är det bäst i målet. Det är vad du skulle vilja ha det. Det är mycket du vill ha av mig, Per, som du inte får. Men vänta, det här är så larvigt. Ska vi se? Alltså nu har det kommit in en dryad och en kanin. Our tower is infested with silly stuff. Hon släppte in kaninen. Hon bara, ja, men det blir så fint med kaniner inomhus. Där tjej för en timme. Mojave is 5% corrupt, you should try harder. Jag förstår inte vad jag ska göra de där jävla stjärnorna. Ska jag göra det på ett bord, säger du? Ska jag sätta mig vid bordet och tänka? Kanske behöver ha en bowl vid bordet. Ska se, har du sand? Så kan tillverka bowls. Men jag har fortfarande kastat bort allt mitt sand. För jag tyckte att sand var det värdelösaste ever. Titta, Belt titta. fan, jag är ett demolitionist. Vad fan? Ja, det är för jävligt. Nej men allt ditt iron skulle jag gärna vilja ha. Varför vill du ha allt mitt iron för? Så vi kan tillverka mer saker som man kan tillverka saker med. Ja. Var är du då? För vet du vad? Jag tänkte att jag behöver gå och lägga mig typ snart. Men alltså, ja, du vill att jag ska kasta det på dig. Jag kastar lite... Ja, jag kastar i huvudet på den där tjejen där. Fan, slå henne. Hahaha, vi dödade din kanin. Vad sa du nu då? Jaha. Nu är du inte så jävla kaxig längre. Ja, jag har en stjärna också. Ja, vad säger du om det? Ja, just det. Ja, inte du, guldstjärna. Just det. So two goblins walk into a bar and one says to the other, "Want to get a goblet of beer?" What? That's not funny.
Jaha, och hon säljer såna där jävla solrosor som jag har fullt av i den andra världen som jag inte alls vet vad jag ska göra av. Vad fan ska man med dem till? Bra fråga. Iron bars. Okej. Jag kan inte tillverka dem i tillfället. Alltså jag har ju säkert iron ore också i och för sig, men vart då? Jag har demonite ore. När plockade jag upp massa demonite ore? Har du kastat det på mig? Nej, det var... Det, jag kanske lootade det från ögat där. Yes. Cleanses the corruption. Enough with the silliness. Alltså, nu känner jag att det är alldeles för gulligt här. Vi behöver bygga en dungeon. Det är fullt med kaniner där ute. Och små svampar, små gulliga, små blommor och skit. Usch. Jag insåg just att jag hade satt rosa hår på den här gubben, varför jag hade rosa hår förut. Vad ska jag göra med honom? Det finns ju inte ens en säng här. Dynamite, my own special cure-all for ails, ja. What? Cure-all for what ails, ja. Okay. Men, han säljer bara saker som spränger saker. Det blir så stora hål när man gör det. Vet du Per, om... Ja, jag vill gå och lägga mig. Jag antar att om jag hoppar ut därifrån så försvinner världen för dig. Chansen finns. Men jag tar ett tag och går ut nu då. Yes. Alltså, känn inte att jag inkräktar på din personliga sfär eller någonting, men... Sen när skulle du behöva... Vad skulle du behöva göra för att... Nej, jag har ingen sån. Right. That's why I don't respect you. Eller vadå? Fuck off. Ja. Men det jag tänkte var så här typ. Jag såg ju på den här filmen om The Friendzone som du skickar. Ja. Ja, ska vi se bekantskapen nu i 2 år eller vad tänkte du? Men du ska väl inte hålla på sådär med mig? Du ska ju välja den andra dörren med mig. Du ska ju bli min vän och vara min vän och inte bli bitter över det, utan då ska du vara det. Du får väl säga hej då till alla andra flickor. Jag är inte självisk, vadå? Nej. Men alltså jag vill ju stoppa kungen i de flesta tjejkompisarna jag har. Ja, men alltså så här. Nej, alltså det är okej att vara kåt på sina kompisar, Per. Men bara man inte gör någonting åt det, och bara man inte blir typ sur på dem för att de inte vill att du gör någonting åt det. Är du kåt på mig? Nej. Men alltså, Jana, om jag var kåt på dig hade väl vi haft sex för länge sedan. Ja, men alltså, du pratar om att du måste ta fram dina känslor. Och det är okej att vara kort med sina vänner. Alltså, nu måste du liksom tänka ordentligt. Det är okej, Johanna. Du får vara kort för mig. Det vet jag. Okej. Okay. Då vet jag. Ja. Kan du förklara en sak för mig? Hur har de där kaninerna... Hur har de där kaninerna fått för sig att bosätta sig i, liksom, midjehögt vatten? Och så hoppar de upp en efter en för att skaffa luft, typ. Vänta, men jag kan släppa in dem. Oh my god! Hey. A rabbit infestation in my house! Ah. Ah. Vad? Ingenting. Du, vad ska vi som att logga ut här då? Okej! Okay. Fast vi har ingen säng, så vi kommer inte hamna här då, för att vi inte byggt någon säng. Men vi kan hamna i det andra huset, så vi kan nog ska överleva. Men... Vill du ha en säng? Alltså, Per, det är sånt här som gör att man inte respekterar dig. Du bara, vill du ha en säng? Jag går och skaffa en säng. Det är okej. Okay. Jag ska bara så här, gå och döda en drake och typ så här, dö lite grann för dig. Och sen skaffar vi en säng. Ja. Och man bara, vad gör du? Ja, men du...
Vad skulle inte jag göra? Varför är alla dörrar öppna? Mina nerver sprängs. Så. Kan jag göra en säng? Inte där. Det är intressant hur bra vi loggar ut, tycker jag. Tack. Jag missar någonting i tillverkningsfasen här. Jag behöver någonting som jag inte har. Du behöver typ såhär, en sån där loom eller vad de hette. Men vad fan, jag har ju... Jo, och då måste man bygga en sån sågverk. Jo, och för att bygga sågverk behöver man trä och metall, vad jag kan tänka mig. Ja, och okej, kedja. Man kan bygga en kedja. Har du kedja? Jag bygger en kedjejävel, är det... Do you have a kedja? I could make a chain. Anything magic will happen now. Ja, jag kan göra en... Oj, titta, jag kan göra en sån där. Sån här måste vi ha. Jag har ingen aning varför, men det kändes nödvändigt. Var fan tog den vägen? Hallå! Där. Så. Jag har byggt en... liten... Ja, fint. Alltså... Bara, var ska jag sätta den här vassa grejen med en cirkelsåg på? Jag vet, jag sätter den precis under trappan! Oh, jag ska se. Så. Vad har du gjort där, en öltunna? Beer? Beer? Yes. Beer? Is it beer? Nej men, nu skjuter jag pilar omkring mig igen. Oh, whoops. Säng! Spawn point set! Sådär, ja men då går vi och lägger oss då. Ja, då går vi och lägger oss. Godnatt, Per! Godnatt, sötnos! Ah!